Ja, då, vem har vi framför oss? Jag är Gustav. Jag är från Falun. Du, vad tänker du sjunga för oss, Gustav? Jag tänker sjunga This Year's Love av David Gray. Kör igång. This year's love had better last. Heaven knows it's high time. I've been waiting on my own too long. When you hold me like you do, it feels so right. Oh, now I start to forget how my heart gets torn when that hurt gets thrown. Feeling like you can't go on. Oh, this year's love had better last. Oh my, this year's love had. Och för mig så är det här bara ett stort frågetecken. Ja, jag förstår. Faktiskt. Ja, det för mig är det tydligt, liksom. För mig är det andra som har sökt det här jobbet som har varit bättre, så jag tackar nej. Ja. Det gör jag också. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack. Ha det gött. Detsamma.